Ja, det där är inte bra, utan Modo ger i 2-1 situation för Karlskoga. Passningen 1-0, Välkve Olsen. Ja, det är den där puckmottagen som ju inte är bra alltså i det läget. Det är faktiskt Emil Molin som har försvara här. Karlskoga har ett bra tryck. Heijer är det som är uppe och försöker att täcka av avslutet. 2-0. Det är Viktor Ejdsell som drar till från blå linjen. Eriksson. Björklund spelar fint. Kan det bli läge för Modo? Det kommer en reducering. Det är Byron Ritchie som kliver fram. Och Modo reducerar i powerplay. Det var precis vad gästerna behövde det. Rommel åker på den i kamp med Lindgren. Ejdsell kommer dit precis som Sellgren. Och så spelar man fint. Och det blir flera returer. Och pucken i mål. Henrik Rommel. Och Karlskoga gör 3-1 på hemmaplan. Efter en kampsituation. Välkve Olsen. Ska han göra sitt andra mål? Han försöker i alla fall. Ilaxti tappar balansen. Och det är helt öppet. Och så ser han ner. Och sen fin räddning på en, två gånger. Ja. Han gör några fina räddningar där Ilaxti när han tappar balansen. Och så lägen igen. När den bryts in. En, två gånger. Ilaxti. Vilka räddningar. Karlskoga spelar femman på isen igen. Här har Karlqvist. Vart är pucken? Ja, den är här. I mål. Henrik Björklund gör mål. Mot gamla klubben. Och ge Modo kontakt i den här matchen. Som en bra snurr i Modozonen. Det är trötta Modospelare inne. Mattsson spelar Ejdsell som avgör, tror jag. 4-2. Han gör sitt andra mål i matchen. Tappar den här. Och det kommer att bli 5-2 här för Karlskoga. Vem får göra målet? Det får Jonas Karlsson. Karlskoga vinner. Kommer att besegra Modo. 5-2 är definitivt spiken i kistan. Ska det bli mer här? Ska det bli 6-2? Lennström! Theodor Lennström bryter in och gör säsongens andra mål.